Hammarby slog 2001 alla med häpnad när de trots begränsat spelarmaterial plockade hem den nyinstiftade Lennart Johanssons pokal. När Lasse Eriksson höjde bucklan var det klubbens första SM-guld genom tiderna. Kalmar FF och Landskrona tog steget upp från Superettan och ersatte Häcken och Trelleborg. Allsvenskan fick ett publikt uppsving och trots relativt små rörelser på transfermarknaden bevakade media fotbollen mer än någonsin under vintermånaderna. Flykten till penningstinna norska klubbar hade upphört och istället värvade spelare som Fredrik Vinsnes, Tommy Bergersen, Svante Samuelsson och Hasse Berggren från vårt västliga grannland. Men de riktigt tunga nyförvärven gällde inhemska spelare som stannade i Allsvenskan. Så gott som alla allsvenska klubbar ryckte i Sundsvalls Andreas Yngvesson och den kampen vann till slut Malmö FF. Ett än tyngre nyförvärv kom den 12 december när Djurgården meddelade att de hade fått Kim Källströms signatur på ett kontrakt. Den 19-årige göteborgaren ville stanna i Sverige och utvecklas och det visade sig ju under säsongen vara ett riktigt val. När media och de allsvenska tränarna dagarna innan premiären samlades för sin årliga träff var de flesta överens om att Helsingborg var favorit till guldet. Skåningarna hade under fjolårets guldtränare Sören Kratz imponerat stort i träningsmatcherna och hade i det skedet en bred och stark trupp. Men mycket skulle hända innan SM-pokalen delades ut den 2 november 2002. Den 6 april var det dags för allsvensk premiär och förbundet hade strategiskt placerat derbyt mellan nykomlingen Landskrona och Helsingborg som första match. Han stod vass på huvudet. Klackas vidare. Och det är mål! Milovanovic gör 1-0 för Landskrona. Det är första skottet på mål. Ja, verkligen en bankträff han får. Lite skabbel i HF-försvaret. Bollen slussar Landskronas väg och det utnyttjar Milovanovic på ett jättefint sätt. Fint gjort av Milovanovic. Håkan Söderkärna, Nanskog finns i mitten. Söderkärna går själv. Söderkärna skjuter bollen i mål! Håkan Söderkärna, 2-0 Landskrona. Ja, väldigt fint gjort av Håkan Söderkärna samtidigt som det är dåligt försvarsspel utav HF. Det måste vi säga. Och det är mål! Det blir ett frisparksmål. Det är 2-1. Det är reducerat. Alvaro Santos. Ja, vilken öppning vi får på Allsvenskan det här året. Det är helt fantastiskt. Pritcha är där. Och där är Pritcha och där är mål. Det är 2-2. Rally Pritcha. Helsingborg har gjort en comeback i den här matchen. Afododo och Nanskog och där då. I mål! Det är mål! Har ni sett på maken? Det är 3-2 Landskrona. Det är Alexander Farnerud som vi pratade om just, Tommy Svensson. Ja, det är helt osannolikt. Ska det komma fyran också? Milovanovic, han är fri. Här kommer fyran. Jajamensan! 4-2 Landskrona. Fredrik Larsson, där är... Det är ju inte med några jättemarginaler. Han får fram den bollen till Kristoffer Andersson. Larsson! Stackars Larsson! Här är Nanskog och här är det mål. Stackars Fredrik Larsson. Ja, det där är inget ingripande. Samtidigt som det är skickligt gjort av Daniel Nanskog. Boys vann till slut med 6-2 efter att Milovanovic slutfört sitt hattrick. Men Helsingborg var inte det enda laget som gick på en smäll i första omgången. AIK föll nämligen med 0-2 mot Elfsborg efter två sena mål av gästerna. Mästarlaget Hammarby inledde strålande hemma mot Örgryte, men åkte på två tunga mål i slutskedet av matchen och fick lämna premiären poänglösa. Jonas Tern fick stora rubriker inför sin debut som allsvensk tränare. Men Terns Halmstad inledde säsongen med förlust mot Sundsvall och visade då en oförmåga att göra mål. En oförmåga som skulle följa hallänningarna långt in på säsongen. Örebro inledde med att spela 1-1 borta mot Göteborg. Men det blev en pyrrhuspoäng för närkingarna. Lagkaptenen Per Gavelins knä höll bara en halvlek och hans medverkan under resten av säsongen blev endast sporadisk. Tre dagar efter premiärförlusten mot Djurgården slog en bomb ner hos Allsvenskans sydligaste lag.
Övergångspapperna för Malmös nyförvärv Jussi Norila och Jeppe Westergård hade kommit bort på sin väg till förbundet. Något som innebar att de båda inte fick spela för MFF förrän den 1 juli. Loa Tjank och Kim Kjellström i bollen. Luachenko, det är mål! Det är mål! Det är Djurgården och det är Luachenko som överraskar de flesta, inklusive målvakten i AIK, Daniel Andersson. Djurgården leder med 1-0 och vi får se ett nytt frisparksmål i allsvenskan. Straffspark för Djurgården. Kim Källström. Och Kim Källström ökar på till 2-0. Andreas Johansson. Fin boll av Källström till Stefan Berlin som har Tjanko med sig innanför. Berlin väljer att avsluta själv och skjuter. Ja, men böljade fram och tillbaka. Så... Ja, det kom inte bli någon större kubklock från den engelska fotbollen. Andreas Andersson är fri. Andreas Andersson kan reducera. Han gör det! Just Andreas Andersson reducerar och ger det här derbyt nytt liv. Andreas Andersson. Bollen studsar ut i Ishizaki som tar sig fram och går omkull. Och det är straff för 2-2. Stefan Ishizaki. AIK har utjämnat derbytillställningen. Källström bra direktspel till Andreas Johansson som är rättvänd. Har med sig Tjanko. Tjanko tar emot bollen. Har Tamandi emot sig. Letar efter skottläge. Spelar istället och det är lysande till Barsom. Och det är mål, men det är vinkat för offside dessförinnan. Och frågan är om det är offside på Barsom. Och... Ja, det ska vara intressant att se det här på Anders Frisk godkänner målet. Han viftar bort linjemannen och han godkänner målet. Stefan Rehn, som inte gjort mycket väsen av sig så här långt. Fram till Källström, Daniel Andersson kommer ut. Åslund, Rubart, kommer inte förbi Barsson. Åslund och Barsson, liten brottningsmatch. Och det är AIK som får... frisparken och det är irriterat när Barsson och Åslund. Och det är nick i mål! Där kommer han! Samuelsson! ÖSK fortsätter spela. Andreas Andersson mot Rask. Ska Andersson avgöra det här derbyt? Andreas Andersson skjuter. I mål! Derbyt mellan AIK och Djurgården blev inte bara fest och glam. DIFs målvakt Andreas Isaksson blev bombad av mynt och bananer från läktaren. Men än värre, någon slängde dessutom in en biljardboll efter Isaksson. Det är 30-35 000 och man vill kanske att det ska vara som i Italien och Spanien. Det rycks med, folk rycks med och det kanske krävs en dåre på 100 för att det ska liksom braka loss. Det är oroväckande men jag tror att det är svårt att undvika också. Om man vill ha så mycket folk på matcherna och vill ha den här sydländska stämningen kring matcherna så får man nog ta det onda med det goda. Representanter för Serie A-laget Brescia fanns på plats på Råsunda för att syna Abgar Barsom. Barsom som senare hamnade i kontraktstvist med Djurgården och blev avstängd. Efter några månader på läktaren lämnade sen Barsom för holländska Herenfen. Han spelar bra fram till Peter Idje. Han släpper dock till Erik Johansson. In till Peter Idje igen som får chans igen. Ja då, där har vi trean. Andra målet från Peter Idje. Idje fick chansen i Malmös anfall när Andreas Yngvesson och Niklas Skog var skadade. Och nigerianen inledde sin osannolika säsong med att göra två sena mål när Norrköping besegrades med 3-0. Här kommer Helsingborg, gör väldigt bra. Till Santos! Hammarbys guldtränare Sören Kratz ställdes för första gången mot sitt tidigare lag när Helsingborg slog tillbaka Bayern med 4-2. Kratz fick därmed halv revansch för att det inte blev nytt kontrakt med Hammarby. Åslund och bröstar ner för Patrik Andersson, får tillbaka bollen och så jätteläge för Långås. Ja, han har haft det svårt med målskyttet hittills, Patrik Långås Andersson. Och stolpen där också! Oj, oj, oj! Och så kommer Långås fram igen då! Och där sitter den! Så blir det lite stando i den där attacken då Christian Bergström inte lyckades på förlängningen ner mot Issa Mohamed. 40 sekunder kvar då. Mycket yta för Mohamed. Jättechans. Och mål!
Vi har inte sett mycket av honom under den första halvleken. Han behövde en chans och det är mål. De flesta slagna med just den här foten vänster. Och det är farligt och det är mål! Med en man mindre på banan, Norrköping tar ledningen på bortaplan mot AIK med 2-1. När han linkar av banan, men nu handlar det om Thomas Olsson mot Daniel Andersson. Här kan matchen avgöras. Vänsterhanden och in, via vänsterhanden och upp i nättaket. Och ja, det blev Norrköpings match till sist här ändå. Det där var marginalerna på rätt sida. Norrköpings osannolika vändning blottade brister i AIKs försvarsspel. Daniel Andersson hade släppt in 8 mål på 3 matcher och fansen krävde allt mer högljutt förstärkningar. Och de kom till sommaren när gamla guldhjältarna Gary Sundgren och Christer Nordin vände hem. Hammarby hade så här långt fått klara sig utan fjolårets backgigant Johan Andersson och målkungen Andreas Hermansson. Men båda var tillbaka till matchen på Fredriksskans. Hermansson blev inbytt i andra halvlek och hade bara varit på planen i 3 minuter när han gav Hammarby ledningen. Men det räckte bara till en poäng efter en sen Kalmar-kvittering. Målvakten Erland Hellström petade nyförvärvet Ante Kovic i de 6 inledande omgångarna, men blandade toppräddningar med en del tveksamma ingripanden, som det mot Kalmar. Lasse Nilsson, titta, han bara springer förbi. Helt fri med målvakten. Kommer det mål? Jajamensan! Elfsborg inledde serien på bästa sätt och tog 7 poäng på de inledande 3 matcherna. Mycket tack vare ungdomarna Lasse Nilsson och Andreas Drugge. De båda gjorde varsitt mål när boråsarna skrällde och vann med 2-1 mot Göteborg på Gamla Ullevi. Helsingborgs Mikael Hansson tacklades fult av Örebros Fredrik Nordback och dagarna efter smällen konstaterades att Hanssons korsband i högra knät var av. En tung skada för vänstermittfältaren som tvingades ägna resten av säsongen åt rehabträning. Straffen slås av Kennedy Bakircioglu, som vanligt. Och det är 1-0 i den 18:e matchminuten. Straffen exekuterad utav Kennedy Bakircioglu. Fastnar på Koncha. Här kommer Erik Johansson istället. Kontringsläge för Malmö när Ije springer i mitten. Ingen offside. Här kommer Ije. Och det är kvitterat. Och det är en strålande prestation. Peter Ije. Trångt in i straffområdet och där har vi också ledningsmålet för Hammarby. Och vem gör målet om inte Andreas Hermansson? Och det var många ombudet där inne i straffområdet. Brian Sten Nilsen tappar bollen till Vinsnäs och nu är det 2-1 och han väljer att spela på Markstedt och här kan avgörandet komma. Och visst kommer det så. Peter Markstedt fortsatte imponera och låg bakom Hammarbys starka offensiv mot Malmö. Skåningarna inledde allsvenskan svagt och låg efter 4:e omgången på nedflyttningsplats. Landslagslegenden Roland Nilsson fick sparken från managerjobbet i Coventry och dök veckan efter upp i Helsingborg och tränade med HIF. Sören Kratz välkomnade Nilsson som dock klargjorde att en comeback inte var aktuell. Kratz berättade även att han hade sagt åt sin lagkapten Jesper Jansson att börja mygla på träningarna. Den store tunge smålänningen fann inte försäsongens strålande form och Kratz menade att det kunde bero på att Jesper aldrig tog det lugnt på en enda träning. Och det där är en målskytt med självförtroende som går fram och slår in bollen på det sättet. Rakt mitt i målet. 1-0 till AIK. Ingen offside. Patrik Andersson springer. Andreas Andersson springer i mitten. Får han bollen? Nej. Patrik Andersson skjuter själv och det är en utomordentlig räddning av Erland Hellström. Ishizaki. Förbi först. Det är mycket bra spelat. Och det är 2-0. Stefan Ishizaki är sista AIK-are på bollen. Det är ett självmål. Det står ett gäng Hammarbyare och skymmer för Daniel Andersson. Oj, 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 oj. Vilket skott. Och det är mål. Och det är Markstedt som gör mål igen. Precis som Andreas Andersson i lysande målform. Per Nilsson, Mikael Andersson, Hermansson, Markstedt.
Pinones Arce, ja då. Hermansson, jajamensan! Det är 2-2. Och han gör mål i varje allsvensk match. Andreas Hermansson, han har spelat 3 och gjort 3 mål. Serietvåan Örgryte lämnade Örjansvall med 1-1 efter nickmål av Robert Bengtsson Bärkroth. Men tränaren Erik Hamrén kunde skönja en kris på anfallssidan med både Christian Hemberg och Jocke Karlsson skadade. Men den krisen löstes några veckor senare när samarbetet med brasilianska Atlético Mineiro innebar att ÖIS hyrde Afonso Alves och Paulinho Quara. Kalmars anfallare Damir Spajic fälldes i hovrätten för att medvetet ha skadat en motståndare i en B-lagsmatch. Spajic dömdes till 12 000 kronor i böter och en av de 5 hovrättsledamöterna ville till och med ge honom fängelse. En överraskande dom som framledes kan få stora konsekvenser för fotbollen. De allsvenska spelarna hade fått 5 omgångar på sig att övertyga förbundskaptenerna om en plats i VM-truppen. Andreas Isaksson och AIK-arna Teddy Lucic och Andreas Andersson var de som lyckades, medan Kim Källström, Kristoffer Andersson och Dick Last fick nöja sig med att vara reserver på hemmaplan. I Källströms fall höjdes det kritiska röster mot att han inte fick plats. Ja, Jimmy Svensson blir det nog. Kommer här, ja. Det är bra nick! Men bra räddning också! Marcus Johannesson väldigt pigg. Här kommer Jeff Robin igen. Jeff Robin har Fredholm med sig där inne, men den går in framför allt in i Gustav Karlsson. Joakim Karlsson, 1-0 Örgryte. Här är Rosenqvist, Gustav Andersson finns på djupet. Här finns Henriksson här ute. Nu luktar det mål. Nu luktar det blåvitt mål. Här kommer Jonas Henriksson in i straffområdet. Mot mål, in framför mål. I ribban igen! I ribban igen! Har ni varit med om maken någon gång? Här är Kjellander, Fredholm finns mitt i banan. Håller inne med passen, det kommer rätt och Fredholm inte efter utgår. Kjellander i iskall, håller inne bollen i första läget. Skickar ni andra till Patrik Fredholm. 2-0 Örgryte. Nu är Erra Eriksson framme. Det är nog han som kommer först in. Först kommer Gustav Andersson. Ner mot straffområdet. Byter fot, i klass släpper det turen till Rosenqvist i mål. Dagen innan hade 15 000 sett Malmö slå Helsingborg med 3-2. Och nu hade Niklas Skog och Peter EJ kommit igång på allvar. Samtidigt blev det allt mer tydligt att årets upplaga av Helsingborg inte höll guldklass. Kalmars offensiv var ifrågasatt innan säsongen och på de inledande 6 matcherna fanns smålänningarna bara nätet 2 gånger. Och i 0-0-matchen mot AIK blev dessutom Lukas Nilsson korsbandsskadad och var därmed ur spel resten av året. Samtidigt förberedde sig Blåvitts Pontus Kåmark på att karriären led mot sitt slut. Den förre landslagsbacken hade broskbildningar i ena knät och beslöt sig senare under säsongen för att lägga av. Peter Larsson hade tagit över AIK när Olle Nordin blev utbränd under våren och den 7 maj meddelade klubben att Larsson skulle leda laget säsongen ut. Men Larsson vände på klacken endast 8 dagar senare och avgick till spelarnas stora besvikelse. Han ersatte senare av tjecken Dusan Urin med bland annat EM-silver på meritlistan. Milovanovic, Milovanovic mot Arnegrund. Arnegrund har steget före Milovanovic och så trycker han ut dem i vinkeln. Fröjfeld pekar på straffpunkten när Johan Arnegrund drar ner Daniel Milovanovic i den 8:e matchminuten. Ett mål där skolan. Henrik Nilsson. Men jag står fast för det jag sa. Jag håller på Örgryte. Jag tror på deras Du tror på Örgryte? Absolut. Vi får se om det... Det är så att du har rätt. Det kan bli skärmål och det blir också! Magnus Thorvaldsson och Mats Svensson brister i kommunikationen och bollen i nät. Örgryte har fått en billig kvittering. Söderstjärna. Ingen offside. Milovanovic ner mot Nanskog. Och Nanskog! Och vilken träff han får! Vilken klockan vänsterträffar på Daniel Nanskog! Trippes Daniel. Lite frånvarande, osynlig. Och sen så när han får chansen slå han till. Nykomlingen Landskrona gick sensationellt till VM-vila som serieledare skuggat av Örgryte. Allt medan Hammarby och AIK hade inlett skralt och parkerade i nedre delen av tabellen. Vad är det nu då? H-
Helsingborg sålde Rade Pritsa till Hansa Rostock under VM-uppehållet och Sören Kratz fick istället in finske slitvargen Tommy Grönlund i truppen. Förändringens vind blåste även över IFK Norrköping. Peking var tabelljumbo innan VM-uppehållet och då fick tränaren B.A. Strömberg lämna. B.A. ersattes av Håkan Eriksson och spelartruppen skulle förstärkas. Men IFK hade problem att finna spelare och de som var på provspel passade inte in i Erikssons planer. Djurgården hade haft svårt att få tyngd och spets i anfallen och Samuel Boa hämtades hem från Halmstad för att åtgärda det. Boa hade inte fått mycket speltid under Jonas Tern men blommade ut i DIF-tröjan och blev en viktig del i guldbygget. Söker Kennedy Backes Jolo som har sprungit väldigt mycket i den första halvleken. Det är ett bra skott som Svensson inte håller, det är turen Vinsnäs. Falerud gör det där själv och han gör det mycket bra. Fantastiskt. Fantastiskt mål. Ett fenomenalt solonummer signerat Falerud, den yngre. Landskrona Boys alltså obesegrat i allsvenskan och jätteläge för Milovanovic, ensam med Kovic. Vad hyfsat avslut det är med. Vinsnäs igen. Det är ett jätteläge och det är mål. Pablo Pinones Arte mot Okar som grinar lite illa och haltar ute på sin kant. Och jätteyta då för Mikael Andersson. Lysande räddning. Mats Svensson ut snabbt. Vilket ruggigt snyggt mål du gör. Det satt fint. Det satt fint. Hur tänkte du när du stod utanför straffområdet? Jag vet inte. Jag bara tänkte de stanna upp hela backlinjen. Så jag bara tänkte jag chippa han förbi och sen så försöker jag chippa om jag lagt. Jag ser han långt ute så är det bara att sätta dit honom. Helsingborgs mittback Josu Matovac spelade matchen mot AIK trots svåra smärtor i höften. En match som blev hans sista för säsongen och troligen i hela karriären. Tungt för HIF som stora delar av säsongen fick klara sig utan Matovac, Mikael Hansson och Ulrik Jansson. Boll ut mot Morgan Nilsson och Dorsin emot sig. Nilsson in med bollen. Isaksson tappar den och Afonso slår till och gör sitt första allsvenska mål. Andreas Johansson kommer han runt där. Ja visst, han skickar in bollen. Och det är kvitterat. 1-1. Vi ser att det är självmål. Mer Djurgården då. Samuel Boa som får en jättechans. Och Lasse räddar. Lång, hög utmärkt ända fram till Paulinho då, brassen. Han gör ett cirkusnummer, Paulinho, och så Afonso som tar över. Afonso gör sitt andra mål i matchen. Och 2-1 för Örgryte. Gör det där bra, Åbyn. Hittar också inlägget och där dyker Afonso upp igen. Han gör sitt tredje mål, hattrick från Brasse. Halmstad föll till jumboplatsen efter förlusten mot Göteborg. Jonas Tern och company hade en längre tid jagat nyförvärv och på kort tid gjorde man klart med Magnus Turbo Svensson och Pascal Simson. Två nyförvärv som visade sig bli avgörande i HBKs jakt på nytt kontrakt. Malmö hade fortfarande gott om pengar på kistbotten efter försäljningen av Zlatan och den 8 juli presenterade skåningarna ett tungt nyförvärv, Mattias Asper. Ingen talade om kris i IFK Göteborg i mitten av juli när laget låg fyra i allsvenskan. Men tecken kunde skönjas. Kvartetten Gustav Andersson, Jon Inge Höjland, Sebastian Henriksson och Thomas Rosenqvist tackade nej till förslag om nya kontrakt. Rosenqvist skrev senare på medan Gustav Andersson lämnade för Helsingborg. Dryga halvtimmen spelad. Mattias har valt väldigt hårt pressade hörnor som dyker ner och gör det svårare att försvara sig emot. In i mitten, AJ! Och där är målet! Nej! Jörgen Olsson! Fallet igen, här är jättefallet och nickades in. Och det är 1-0, ledning för Sundsvall. Mattias Torssell, visst är det det? En lång, lång utspark. Letar sig fram till Mattias Torssell. Sundsvall. Torssell, Hasseberg. Torssell sticker. Passningen fram till Torssell är perfekt och det gör han bra Torssell. Och så är jättechans. Och så är det straff. Det är straff
för Sundsvall. Bergersen mot Baxter. Och det är mål. Det är 2-0-ledning för Sundsvall. Mycket, mycket överraskande. Malmö missade chansen att gå upp i serieledning efter debaclet hemma mot Sundsvall. Och Lee Baxter hade gjort sitt i målet för den här säsongen. Tom Prahl valde därefter att satsa på Mattias Asper. I Stockholm var det dags för ännu ett derby och Djurgårdens nyförvärv Samuel Voa såg med två mål till att Hammarbys Råsunda spöke överlevde även den här kvällen. En viktig seger för Djurgården som vid förlust hade haft hela 9 poäng upp till serieledaren Örgryte. Bra läge igen då för Kalmar och Elmander tar inte avslutet, men det kommer ny chans och mål för Kalmar som genom Håkan Lindqvist gör 1-0. Söderstjärna igen då. Skottläge i mål! Lite tröst i bedrövelsen anfallsmässigt för Kalmar är ju att målen trots allt har börjat komma så smått. Och det här bra chansen, Patrik Elmander i mål! Spajic finns med centralt i straffområdet. Spajic får chansen att göra mål! Två gånger upp och nu gör han det! Malmö klädde av IFK Göteborg på Gamla Ullevi och vann med 4-0 efter en sprudlande offensiv. Peter EJ frångick inte sin vana att hitta rätt. Nigerianen avgjorde matchen genom att göra två mål. MFFs backbjässe Daniel Majstorovic väckte intresse hos en Premier League-klubb. Men minuterna innan derbyt mot Landskrona presenterade MFF nyheten att Majstorovic hade förlängt sitt kontrakt med ytterligare 3,5 år. Mattesson här med hörna nummer 5 för Malmö. Bra slagen på mållinjen rensar undan och Gabriel Okar även. Men inte sluten. Jättechansen i mål! Och det är Peter EJ igen. Frisparken då för Landskrona. Det är Fanerud. Oj, det är mål! Vilken frispark av Fanerud! Alexander Fanerud sätter i kvitteringen. Och det hängde verkligen i luften. Nanskog är inte offside. Alldeles fri Nanskog. Ja, snyggt av Niklas Goth tar med sig bollen och gör 2 och 3. Mycket fin passning, Peter EJ är ren! Landskrona föll inte bara tungt i derbyt. Daniel Milovanovic hade smält in 6 mål på 12 matcher men tvingades utgå efter att ha trampat snett i derbyt. Några dagar senare kom beskedet. Daniels korsband i högra knät hade gått av och därmed var det färdigspelat för säsongen. Örgryte behöll serieledningen genom att besegra Elfsborg med 4-1 i en match där Afonso visade upp hela sitt register. Elfsborg hade innan den här matchen inte förlorat mot ett Göteborgslag på 20 matcher, men den fantastiska sviten bröts alltså av ÖIS. Djurgården smög med bakom toppduon, men de gjorde det på nåder. Kim Källström avgjorde bortamatchen mot Norrköping på stopptid efter en mycket tveksamt dömd straff. Något som även djurgårdarna höll med om efteråt. AIK besegrade Göteborg med 3-0, men den matchen kommer inte bli ihågkommen för det som hände på planen. Halvtimmen innan matchen drabbade lagens så kallade firmor samman på Södermalm i Stockholm och en IFK-anhängare misshandlades till döds. Ja, det intressanta med dödsfallet vid Höga Lidkyrkan det är ju att det inträffar en halvtimme innan avspark ungefär 1 mil från arena. Det är alltså folk som har sett till att man ska inte kunna komma på matchen i tid, man ägnar sig åt det här istället. Jonas Tern hade byggt mycket av årets spel kring lagkaptenen Petter Hansson. Men när Tern äntligen fick Pascal Simson och Magnus Svensson på plats valde Hansson att gå till Heerenveen. Göteborg har tagit ledningen borta mot Landskrona. Gustav Andersson målskytt där, 1-0 alltså för Göteborg. Här är en bra hörna och det är mål! Gustav Andersson är det som håller sig framme även här. Johan Wallinder är som är på gång och utmanar. Gör det där väldigt snyggt. Kommer förbi Wallinder alldeles fri. Wallinder en gång till då. Ja, här sätter han den. Magnus Turbo Svensson och Pascal Simson skarvnickade vidare då. Det är bra skott av Mikael Nilsson som resulterar. Oj, vilket klipp. Ja, oh, den sitter ju där också. Oj, oj, oj. AIK hade fått igång Daniel Hoch som komplement till Andreas Andersson.
Men Andreas Alm stod fortfarande på skadelistan och då valde Solnaiterna att värva Samuel Ayorinde. Den 28-årige nigerianen hade tidigare spelat för Assyriska men kom närmast från England där han hade spelat i en amatörliga. Samtidigt fick Patrik Långås Andersson lämna och togs emot med öppna armar av IFK Göteborg. Nej, det fick han inte därför att Teddy Lucic visste att Kjellström sökte skottläge och var följsam och förhindrade honom att komma till ett bra läge. Sjanko. Ja, det är ett bra inlägg. Andreas Johansson. 1-0 till Djurgården. Loaj Sjanko, Andreas Johansson. Ja, han visste inte riktigt vilket hörn frisparken skulle komma. Därför stod han i mitten och... Sjanko igen. Och igen, Loaj Sjanko. Och igen, Loaj Sjanko, ja. 2-0. Det där gör han ju suveränt bra. Tredje chansen. Stefanidis. Vovoa i sidled. Stefanidis en tunnel. Och skottet är farligt. Ja då, han går på skott. Kim Källström, det är 3-0 till Djurgården. Ja, vilken kanon! Det var ingen fel på den träffen. Det var ett utmärkt läge för Källström. IFK Göteborg och Sundsvall spelade 0-0 i en stark aspirant till årets tråkigaste match. Blåvitt hade sjunkit till sjätte plats i tabellen och hade hela 9 poäng upp till ärkerivalen Örgryte. IFKs ordförande Kurt Eliasson menade dock att målsättningen att komma före ÖIS kvarstod och konstaterade att det skulle bli en lång höst. Det blev en väldigt lång höst för IFK. Rami Shaban och Niklas Skog hade båda imponerat på förbundskapten Lars Lagerbäck som var på plats för att syna dem när Djurgården och Malmö drabbade samman på stadion. Men det blev en viss annan spelare som stal showen. Niklas Skog hämtar boll långt ner på egen planhalva som har gjort många gånger. Och så är Shaban långt ute och cyklar. Och det är öppet mål för EJ. Och det är 1-0 Malmö i den här värmen, men det är det inte, utan det är snarare lite värmekondens. Vovoa släpper till Andreas Johansson. Och där sitter den! Hans Mattisson med frisparken letar mot Majstorovic och den är bra, den är riktigt bra, det är mål. Niklas Skog och EJ på djupet igen och det är ett nytt jätteläge. Och där sitter den och han gör hattrick efter 15 minuter, den fenomenale nigerianen Peter EJ. Och nere på den lite sargade delen av Stockholmsstadions annars perfekta gräsmatta, här kommer hörna. Den är bra slagen och det är mål igen. Det är mål igen och den här gången är det mittbacken Daniel Majstorovic som gör målet. Och det är en riktig rökare. Stefanidis står med ett nytt inläggsförsök. Elanga nickar och så försöker bicykleten, där sitter den. Örgryte hade lett allsvenskan i de 5 senaste omgångarna men fick se sig passerade av Malmö när de bara mäktade med 1-1 hemma mot Hammarby. Gästerna låg närmast segern trots att Anders Linderoths manskap drogs med skadeproblem och allmänt dålig form. Fyller på bra här Norrköping. Det blir Micke Blomberg som kommer i andra vågen. Han tappar bollen men Zoomiara får i bollen och sätter dit den! Norrköping fick äntligen napp i sin jakt på en ny anfallare. Antti Suomiala hämtades från Turkiet och tränaren Håkan Eriksson tog en chans och spelade den otränade finländaren från start mot Kalmar. Det behövde inte Eriksson ångra. Suomiala gjorde 3 mål i debuten och lyfte östgötarna från jumboplatsen. Sundsvall låg under med 1-2 mot Halmstad när domaren Anders Frisk konstaterade att matchen var inne på stopptid. 4 minuter senare hade Sundsvall svarat för en rasande finish och vänt till seger. En seger det kommer talas om i Sundsvall i många år. Här kommer Daniel Näsholm in mot Dennis Östlund och här kan det komma mer. Och titta minsann, det är 3-2 till Sundsvall och den här matchen har svängt. Sen får man väl tycka att de har egentligen mer än maxflyt att kunna göra 3 mål på de chanser de skapar. Helsingborg var ute efter gruvlig revansch på den nesliga premiärförlusten när Landskrona besökte Olympia. Men i en mycket underhållande match vände Boys i slutskedet sedan mittbacken Magnus Thorvaldsson nickat in 3-2 på stopptid. Blåvitt hämtade Marino Ramberg från norska division 1-klubben Raufoss, men han övertygade inte och IFKs värvningar blev starkt ifrågasatta.
får inte tag på den där bollen. Och Jeffrey Åbin är målskytt direkt på hörna. Ja, Aspo blir lite trängd där, men han är ju så stor och kraftig så att han ska inte tolerera det där. Den där bollen måste Aspo gå ut och boxa. Niklas Skog sticker i djupled. Han är snabb som ni ser. Och det där är ju tillbaka spel. Och det blir dumt som det också. Och då blir det frispark långt in i ÖIS straffområde. Ja, vi ser det Niklas Skog som ska skjuta. Det gäller jättesnabbt och så högt. Ja, bra slagen. Mycket bra till och med. Och det är 2-1. Och det är Niklas Skog som står på rätt ställe i rätt ögonblick och petar in bollen vid bortre stolpen. Ja, de gör det tack vare bättre aggressivitet och lite större beslutsamhet. ÖIS har bjudit lite grann på de här situationerna. Men den är ju inte dålig ens. Ganska bra inhopp av Daniel Lohm som slår inlägget. Ja, tack av Joakim Karlsson. Verkligen en suverän avslutning. Oavgjort i seriefinalen blev en seger för båda lagen då såväl Landskrona som Djurgården och Örebro förlorade. Djurgården föll efter att Charbel Thomas sänkt sitt tidigare lag med 2 mål. Halmstad vann med 3-1 på Stockholms stadion och Thomas kvittering var riktigt vacker. Kennedy Bakircioglu gav Hammarby lite andrum i bottenstriden med sina 2 mål mot Kalmar. Men Bayern packade ihop spelet i andra halvlek och 3-1-segern räddades då av en briljant Ante Kovic. Kalmar föll ner på sista plats och blev kvar där året ut. Tränaren Conny Karlsson polisanmäldes för ett handgemäng med en supporter på väg ut från planen, en anmälan som senare drogs tillbaka. Djurgården hade svarat för årets värvning när de lockade Kim Källström till Stockholm. Nu följde klubben upp med att ta hem Johan Elmander, en annan av Sveriges bästa unga spelare. Mika Nilsson i hörnan. Första hörnan Halmstad kommer här, inåt skruvad. Målvakten inte där! Och Toma i mål igen! Var är Norrköpings försvaret? Var är målvakten? För Toma är ju så liten! Östlund utanför. Bra inlägg. Där kommer bollen bort! Det ligger Bergström kvar, lyfter den mot bortre stolpen i mål! Det är riktigt, riktigt bra! Tommy Jönsson. Här kommer den. Lågt skruvad. Ja, det är bra, men det är mål! Det inhoppar Andreas Johansson som gör det, va? Tylander. Lyft in mot mål, för där finns Pascal Simpson! Faktum är att när vi gjorde 2-2 så sa vi till varandra att nu är det dags för oss att ha lite Sundsvallsflyt. Malmös ordförande Bengt Madsen orsakade en mindre skandal när han skällde ut Anders Frisk i halvtid i matchen mellan MFF och Hammarby. Madsen blev förbannad på utvisningen av Peter Ije och dömdes senare till 2000 kronor i böter. Den uppskjutna matchen mellan Hammarby och Helsingborg spelades den 28 augusti och det blev en riktig festföreställning där Sören Kratz fick se sitt gamla lag vinna med 3-1. Kratz hyllades av Hammarby-publiken och svarade med att visa dem sin uppskattning, vilket blev hans fall. Man måste tycka synd om en sån tränare som bjuder på sig själv och ändå blir så hårt straffad för det. Och jag hörde ju även genom väggarna faktiskt Helsingborgs spelare som stod och undrade att tränaren oss eller tränaren Hammarby? Så det var nog droppen som fick vägen att rinna över i kratsfallet. De hade väl börjat vackla på hans kompetens också. Övergångarna stod nu som spön i backen. Arsenal värvade överraskande Djurgårdens andre keeper Rami Shaban. AIK lånade ut Teddy Lucic till Leeds. Brian Sten Nielsen lämnade Malmö för danska Århus och Elfsborg plockade hem Per Karlsson från Wimbledon. Från samma klubb hämtade Göteborg sin gamle krigare Håkan Mild. Detta medan Stefan Lundin lämnade jobbet som utsatt IFK-tränare och ersattes av Roger Gustafsson. Bakircioglu, bra steg igen. Han är förbi. Och istället för att skjuta så spelar han in bollen framför mål. Och här kommer Hors och Andersson. Och framförallt Christer Nordin. 1-0 till AIK. Christer Nordin. Ja, han har blivit målgörare på 11 dagar. Det gör han ju mycket behärskat. Den här frisparken kommer från Vinsnes.
stark. Ja då. Bollen är inte inne. Inte offside. Underbar klackspark av Ishizaki fram till Daniel Horst. 2-0 till AIK. Malmö ryckte till sig ett trepoängsförsprång i toppen efter 3-0 borta mot Kalmar. Men det krävdes en Niklas Skog i toppform för att ordna segern. Peter Svärd debuterade som Helsingborgs tränare och det kunde inte ha börjat bättre. HIF fick fart på målskyttet och krossade Sundsvall med 5-2. 4-4 för ett ögonblick. Jonas Henriksson är kvick i benen och får till ett bra skott där. Åbyn. Ja, nu är han farlig därifrån. Får man inte släppa honom så fri. Han har ett bra skott. 1-0. Jeffrey Åbyn. Ja, det låg i luften. Han får inte tappa Åbyn på den där utan. Han får inte göra det, va? Och det är lite typiskt Jeffrey Åbyn där. Han har varit borta långa stunder nu och så vet vad det blixtrar han till. Och... Afonso igen. 2-0 till Örgryte. Det var det vi sa. Sjunde målet för Afonso. Andra målet i derbyt för Örgryte. Och det känns som det är avgjort. Det är bara 15 minuter kvar och ÖIS har 2-0. Henriksson, det är bra direktspel. Och det där är 2-1. Ja, och det är Thomas Rosenqvist. Mycket fint anfall, ett mönsteranfall. Och då är absolut inte den här matchen över. Ja, det gör han väldigt bra, Afonso. Om man vill säga att det var väldigt bra gjort. 3-1 och nu är matchen avgjort. Nu är det avgjort, det tror jag också faktiskt. Ja, nu har han roligt. Ja. Nu är det 4-0 i vänsterhörnet. Ja. Vilken uppvisning, det var länge sedan vi såg något liknande. Och det här är brasiliansk fotboll på väldigt hög nivå. Fredholm alltså in i... Oj, oj, oj. Afonso. Ja då. Nedre vänstra hörnet, men det är inte Afonso den här gången. Det är Lulander som springer in med bollen. IFK Göteborg föll ned på kvalplats efter förnedringen i derbyt. Och krisen i blåvitt blev efter den här dagen en följetong i pressen. Här kommer Niklas Skog med straffen. Och han räddar vid stolproten. Vilken räddning av Fredrik Larsson! Den allsvenska toppstriden tätnade efter Malmös derbyförlust mot Helsingborg. Skåningarna toppade nu allsvenska med samma poäng som Örgryte medan Djurgården skuggade poängen bakom. Johan Elmander hade nu kommit igång och låg bakom 3-0-segern mot Örebro. Hammarby hade tröttnat på Råsunda spöket och undersökte möjligheten att nästa år spela sina derbyn på Söderstadion. Fansen hade tröttnat på de ideliga derbyförlusterna på Råsunda och hotade att bojkotta matchen mot Djurgården några veckor senare. Väldigt, väldigt mycket och över 70% av bollinnehavet, men HIF har gjort det bra så här långt. Bra passning och kanonlägger Mander. 1-0 Djurgården! Och precis när vi säger spelövertag för HIF så markant så är det typiskt Djurgården då, som är väldigt duktiga på att kontra upp. Beauvoir. Ja, det var bra genombrott och titta där! Johan Elmander. 2-0 för Djurgården. Ja, ett suveränt anfallsspel. Hägerfors lördag sänder en Premier League-match där Alvaro Santos får ett kanonläge och gör mål! Ja, en situation som dök upp ur intet här och väldigt fin prestation av Alvaro Santos. Han utnyttjar sin snabbhet. Ja, nu är det kört för HIF, för det är bara för att hålla i bollen nu. Han behöver inte söka målchans, men han gör ju det. Ja, här då! Det blir mål för Djurgården! Det är ganska hyggligt får man säga. Vacker passning av Stefan Berlin och det är Lollo Chanko som återigen gör mål. På nytt inhopp och det är 3-1 för Djurgården. Bosianski på språng in i stället för både Martin Andersson och den här kan ju mycket riktigt få in i mål. Norrköping klev upp på 10:e plats i tabellen efter 3-1 hemma mot Elfsborg. Australiska nyförvärvet Nick Bosewski avgjorde matchen med ett tidigt hattrick och imponerade stort. Men IFK kunde inte jubla någon längre tid. Varje gång de tog sig över sträcken förlorade de matchen efter. I baken för Elfsborg dock gjorde man ett mål i den andra halvleken som man vann den andra halvleken mot Norrköping med 1-0. Det får man ta med sig till den här matchen! Och han som gjorde målet emot Norrköping slår till igen. Lasse Nilsson. Andra hörnan följer här. Och det är ju rena rama 100%.
procentiga utdelningen för Elfsborg. Paulinho, Jeffrey Aubyn. Rolig kvartett att titta på. Det där är inte alls tokigt. När Jeffrey Aubyn klipper till under den här bollen. Seglar ju ner i ribban och kunde mycket väl ha gått in. Marcus Johannesson. Daniel Lohm. Och nu då? Och där kommer reduceringen och då finns det lite arbetsro trots allt för Erik Hamrén. Paulinho är det som gör sitt sjätte mål i Allsvenskan. Malmö bjöd inte på någon underhållning men lyckades kämpa sig till en derbyseger mot Landskrona och höll därmed Djurgården bakom sig i tabellen. Men Djurgården visade guldtakten när de slog tillbaka Norrköping med hela 6-3 hemma på stadion. Hammarby tog i fjol emot Lennart Johanssons pokal i Sundsvall. Den här gången var stockholmarna där för att kriga sig till nytt kontrakt. Och lämnade med en övertygande 4-1-seger efter att Kennedy satt spiken i mitten av andra halvlek. Kennedy hade så här långt gjort 10 mål från sin mittfältsposition och förvånades över att ingen utländsk klubb hörde av sig. Göteborg krigade sig över sträckan efter 2-0 hemma mot AIK. Helt plötsligt fanns en enorm vilja i kamratgänget som under hösten mest sett avslaget ut. Men uppryckningen blev högst tillfällig. Tråkig ledning, tråkig tränare. Det känns inte som de har något kul. Det känns inte som det är någon entusiasm. Man undrar var liksom Glenn Hyséns galna skratt tog vägen i omklädningsrummet. Schanko blir det. I mål! Alla väntar på Källström. Schanko het i matchen. 1-0 för Djurgården. Till Martin Ulander. Bra fart, kommer förbi Källström. Ulander en gång, lägger den sen till Afonso som klipper till och med. Snabbt anfall och Örgryte har kvitterat till 1-1 i den 58:e minuten. Och där hann Djurgården inte täta sin defensiv. Nej, han har varit lite lugn. Ja, här kommer en som inte är lugn. Afonso i mål! Ja, det är en målspruta. Det är inget att snacka om. Här kommer Källström. Kommer att skjuta själv. Där skjuter han. Ja, så gör han. Han kommer att skjuta själv. Det syntes lång väg. Och bollen går via stolpen in. Och Djurgården har kvitterat till 2-2. Ytter Kjellander. Lång boll att springa på för Afonso. Ganska ensam men skicklig med bollen. Tvärt in i straffhåll. Läcker bollen. Läcker i mål! Oj. Inte offside på Afonso som springer. Det var en grov missbedömning av Djurgårdarna, såg vi som sitter precis i linje. Afonso till Kjellander, kan avgöra matchen. Här kommer Ulander i mål! Matchen avgjord. Men det var inte offside, ni behöver inte gnälla. Ni tog fel totalt i det fallet. 4-2, Örgryte. Örgryte grep sista halmstrået att haka på guldstriden och det gav samtidigt MFF en chans att rycka i toppen när de åkte till Eiravallen dagen efter. En chans som MFF försatte när Örebros Erich Kui kvitterade i slutminuterna. Halmstad hankade sig över sträckan efter 2-1 mot Göteborg hemma på Örjansvall. HPK fick dock ett tungt besked efter matchen när Pascal Simson deklarerade att kroppen inte höll för fortsatt spel och att han var tvungen att lägga sig på operationsbordet. Mikael Källström med bollen igen. Fram mot en man, det är en bra boll. Och där tvekar målvakten. Och det är nästan att bollen är inne, men linjedomaren vinkar inte för det. Och det var som sagt han som var den stora matchvinnaren i det förra derbyt i våras. Poja. Ja då, det är mål. Antti Poja. Djurgårdsbackarna kunde inte bestämma sig för vem som skulle ta bollen. Och då dyker han emellan och slår till med högerfoten. Isaksson över lobban. Schanko. Inlägget då, ja då. Andreas Johansson. Och där, Vovoa. Men Traoré dyker upp på mållinjen. Ingen nackdel att ha en bakdel. Nära, ja det är mål. Patrik Eriksson Olsson. Han som byttes in för att Henriksson gjorde sig illa och var tvungen att bryta matchen. Ett ganska lyckat inhopp. 1-1. Stefan Rehn. Bra. Rask. Hans. Och det är blå straff.
Bollen upp på handen på en Hammarby-försvarare. Slebrygge. 2-1 till Djurgården. Kim Källström. Den där vänsterfoten är som sagt var ett starkt Djurgårdsvapen. Djurgårdens derbyseger innebar att laget för första gången under säsongen toppade allsvenskan. Malmö hade nämligen gått på en tung smäll uppe i Sundsvall där laget inte bara förlorade. Peter EJ knockades medvetslös, Niklas Skog bröt näsan och Andreas Yngvesson slog upp en lårskada. Men allt var inte frid och fröjd i Djurgården. En assisterande domare träffades av en rökfackla i derbyt och tidningarna skrev om att klubben kunde fråntas 6 poäng. Men Djurgården fick istället böta 40 000 kronor. Markstedt kan göra sitt 12:e mål och det är ett mål för Hammarby! Där kan det bli 2-0 och det är också 2-0! Det är Antipoja! Hammarby drar ifrån under de första, sista minuterna i den första halvleken. Ja, jag är jävligt arg. Jag tycker att de kanske har fått lite för mycket beröm här. Man ska, tror att man ska kunna upp och spela finlig mot Hammarby och då har de inte förstått budskapet. Det går inte idag. Vem bär ansvaret för att det inte fungerar då? Ja. Tack så mycket. Lycka till i andra halvlek. Tack. Spelet igång. Akilis Jordbrus skottläger. Ett bra skott. Ett pressat skott och det är 3-0! Vilket mål! Återigen, lite stilla stående. Svåra passningar för Stefanidis också. Källström hade vänster, skjut med höger stället. Och det går ju minst lika bra. Ja. Kim Källström gör sitt 12:e mål för säsongen. Källström svarade för matchens enda mål mot Kalmar på Fredriksskans. Och det innebar att Djurgården ryckte i serietoppen då både Malmö och Örgryte tappade poäng. Nu är Vins Svenning nickar in 1-0 för Sundsvall. Dorsin då på väg fram. Dorsin kan komma hela vägen igenom och ta bollen i stolpen. Och Johan Elmander är där och kvitterar för Djurgården. Kommer bollen in då mot Kim Källström, kan få läget. Nej, kommer inte riktigt till, men Stefan Rehn då? Ja visst! Stefan Rehn gör 2-1 för Djurgården. Stefan Rehns avgörande mål i hans sista match på stadion innebar att den 36-årige eleganten kunde bli mästare i kavaj i näst sista omgången. Men då krävdes hjälp av ärkerivalen AIK och den hjälpen var Djurgården inte ens nära att få. Malmö pulveriserade AIK och efter Peter Ijis ledningsmål i den 10:e minuten fanns bara ett lag på planen. MFF vann med hela 5-0 och Daniel Majstorovic tilläts gå upp och nicka efter behag. Och då kan det bara sluta på ett vis. Halmstad säkrade kontraktet genom att krossa Kalmar med 5-0. HBK gick obesegrat genom de 11 sista matcherna medan Kalmar fick ta hissen ner i Superettan. Även Örebro och Elfsborg säkrade kontraktet i näst sista rundan. Örebro genom Mirza Jelesaks eleganta frispark till 2-2 borta mot Norrköping. Och Elfsborg efter att Johan Wieland hållit målet rent nere på Olympia. Göteborg hade varit knockat och uträknat flera gånger under hösten och det gällde inte minst Patrik Långås Andersson. Men Långås gav Blåvitt ett gyllene utgångsläge inför sista omgången när han kämpade in segermålet mot Hammarby på Söderstadion. Landskrona och Hammarby möttes på IP och förloraren i den matchen löpte stor risk att få kvala då Göteborg hade en på pappret enkel match mot Kalmar. Norrköpings hopp bestod av seger mot Sundsvall och tur med övriga resultat. Efter drygt 5 minuters spel, inga förändringar i tabellen. Vi plussar på ytterligare en poäng på alla lagarna. Kommer Lasse Johansson, kan bli förändring här. Jimmy Svensson serverar den bra och så dras han i tröja, så gör Kalmar 1-0! Kalmar gör 1-0! Daniel Mobeck! Chippar bollen fel så att säga. Här då Bergersen med vänster! Och det är 1-0 till GIF Sundsvall. Vincents hörna. Kortslagen. Fanerud undan. Men inte slut än. Poja. Micke Andersson. 0-1. Hammarby tar ledningen. Mikael Andersson. Och alla faror och hot vad gäller nedflyttning och kval är undanröjda för Hammarby. Just nu i alla fall. Här kommer Hammarby. Vinstnäs.
Och vilken lyckominut för Hammarby! Mycket folk inne i boxen så att säga. Wallerstedt, och det där är kvitterat! Och det är Patrik Kiback som är där och knoppar in bollen. Christer först. Framåt just Hermansson, en bra boll och Mats Svensson långt ut igen. Man tar med handen och så är han ut och fladdrar och så är det mål. Jajamensan! Mats Svensson, målvakten i Landskrona, avgör den här matchen till Hammarby. Karatanasis, Thomas Olsson som spelar rakt på Fredrik Lundqvist och det där får ju stolpen! Mera chanser, och här då! Daniel Nanskog. Thorvaldsson! Han gör mål utan att veta om det själv. Här då, jajamensan. Lasse Johansson gör 2-0 för Kalmar i den 92:a minuten. Men där är det slut, för där sätter han pipan till munnen. Jonas Eriksson blåser av matchen, vilket innebär att IFK Göteborg får nog skicka en bukett blommor till GIF Sundsvall i alla fall. För det var GIF Sundsvall som räddar IFK Göteborg till kvalspel. Och det blir ett derby det på min ära mot Västra Frölunda, minsann. Göteborg slog Frölunda med 3-1 i kvalet och säkrade därmed spel i Allsvenskan 2003. Och där får IFK sällskap av Enköping och Öster som tog steget upp från Superettan. Djurgården hade 3 poäng till godo på Malmö inför den avslutande omgången, men MFFs bättre målskillnad gjorde att Malmöfansen på plats i Halmstad ändå hyste ett visst guldhopp. Djurgården var pressat att ta poäng mot Elfsborg på Ryavallen och hade ett enormt stöd av 10 000 tillresta fans. Bollen fram mot Stefan Rehn. Elmander, det skottet i mål! Johan Elmander skjuter 1-0. Han skjuter Djurgården ett stort steg närmare SM-guld. Förra gången så slog han en väldigt flack. Bättre den här gången. Boll mot Tillander som förlänger den. Och vi har matchens kanske bästa möjlighet. Strömberg gör det där elegant. Mycket fint inlägget då. Ja, det är Hasse Berggren och det är räddning av Isak. Och det är friläge och det är skott av Nilsson. Och det klaras igen av täckande djurgårdare. Oj, vilken jättekänsla Elfsborg. Vilken fin parad av Andreas Isaksson också. Mycket fint Elfsborgsspel. Hårt skruvat och det är bra. Det är riktigt bra, men det är ju en kanonräddning där också av Håkan Svensson som missbedömer bollbanan totalt och det ni gör. Snabb spelräddning. Stefanidis till Johan Elmander. Han är inte offside. Elmander mot vilan. Elmander rundar vilan. Elmander skjuter bollen. Inte i mål. För där dryker Strömberg upp. Johan Malinder gjorde mål för Örebro. Han är utlånad av Djurgården till Örebro. Andreas Johansson är fri. Johansson förbi vilan. Johansson rullar bollen. I stolpen! Tillander tar hjälp av Emil Jensen. Får han in bollen då? Tillander. Bra inlägg, pressat inlägg och det är 1-0. Och det är matchens lirare som gör det. Det är Charbel Toma. Kjellström försöker själv. Elmander. Stefan Rehn. Andreas Johansson. Babi Stefanidis. Här kommer målet, jajamän! Här avgörs det! Det är Andreas Johansson och det är ett mönstermål! Och nu ska det mycket till om Djurgårdens IF inte blir svenska mästare. Ja, nu är det ingen tvekan. Det här var spiken. SM-guld 2002 i lyften på handen. Beviset på att Djurgården är Sveriges bästa fotbollslag.